ångest. Ångest säger jag till dig. Jag säger till dig nu, jag har ångest. Yes. Alltså ni fattar inte. Det känns hemskt att ha ångest över det här. Men jag har det. Jag har varit utan min mobil i cirkus 40 minuter kanske. Och jag har redan ångest. Men det är lite annorlunda. För att grejen är att om jag vet, om min mobil lever och har batteri, då är det okej. För att då liksom, då lever den. Men nu är den död. Och jag har ingen laddare. För laddaren gick sönder. Förstår ni min, my confusion in the brain? Så mobilen är död. Jag har ingen väckarklocka till imorgon. Jag har ingen musik till bussen imorgon. Jag har ingenting att göra på kvällen när jag ska gå och lägga mig. Det känns så jävla hemskt. Bara, jag har ångest för att jag har ingen mobil. Så finns det så här bara, ah, men du vet du, jag har inte ens en mobil. Man bara, finns det folk som säger, men väldigt många i dagens samhälle har en mobil. Och jag är en av dem. And I need it. I need it for my stalking. Oh. Här är det mitt rum, här är min öppna garderob. Där ligger trosor där nere och där ligger lite träningskläder. Där är min dator. Här är en finne. En till finne, här är en till finne. Här är lite småfinnar. Välkommen till mitt liv, jag är så jävla fabulös. Fy fan vad roligt. Jag kan berätta lite vad som händer då. Jag, det är måndag. Men oj, är det sant? På torsdag och fredag har jag föreställning med min klass. Vi har satt upp en liten dansföreställning som vi ska göra. Och det heter Eko 3, estetisk kommunikation. Så man får göra någonting estetiskt på scen alltså. Och det är massa med scenkläder och liksom bara pausnummer, rutiner och man bara... Det är en jätterolig produktion att göra sådär, men det är väldigt utmattande. Ni vet när man tycker någonting är jättekul, men också tar det koll på en. Så jag känner att efter den här veckan då kommer jag typ bara, please kill me now. Vi har massa saker jag måste plugga som jag inte har gjort. Känner ni mitt liv eller? Måndagar ska ju vara så man bara, wow, ny vecka. I love my life. I want to keep on going and I have fun every minute. But no, not for this one. Not today. Snälla. Och så på alltid på vintern så får jag så jävla torra läppar. Så man bara, det svider. Klaga kan man göra gott om. Positivt då? Vad kan man göra som är positivt? Peta naglarna, det kan man göra, det är roligt. Gör kul, peta bort smuts under naglarna. Man bara, fräscht. Jävla fräscht du är, Lovisa. Jag är så jävla ofräsch och äcklig. Se på mig. Hej. Karlsson, Lovisa. Okej, för att mitt liv skulle bli bra just nu så skulle min mobil funka. Min säng skulle varit bäddad som den inte är nu. Jag skulle haft lite choklad. Jag skulle ha börjat på min engelska skrivning. Då hade livet varit i fas. Allt det där är inte det. Ja. Jag vill bara klaga lite. Alltså grejen, jag tycker att det är fett skönt att göra såna här videos. För jag får typ liksom få ur lite när jag känner att jag bara, nej nu är det fan med skit alltså. Jag tror att jag får ur mig lite så här och bara, ja det är skönt att prata mer typ. Men jag kan förstå att det är fett tråkigt att kolla på. Så att om ni inte vill kolla på det här så kan ni stänga av. Ja men gud, kan man göra det? Visste jag inte. Ni kan gärna få gilla videon om det ni tycker så att ni tycker om de här videorna. Fast jag förstår egentligen inte varför ni skulle göra det. För det är ganska tråkigt att bara kolla på mig när jag bara, idag, alltså det är så tråkigt idag. Men alltså det här har hänt. Alltså ingen bryr sig typ. Jag kan fatta att det är roligare att kolla på när jag pratar om ett ämne som jag vill ta upp. Men gilla gärna om ni tycker att det är typ mysigt med såna här mysvloggar. För att... Nej, ni behöver inte gilla. Men gör det om ni vill. Så här kan man få se mig också liksom. Alltså jag är ju... Liksom en som är lite en annan person när jag är redo och sminkad och har ett ämne. Än när jag ligger här, kommer hem från skolan och bara, ja fy fan. Det finns flera, Lovisa. Skitsovarning där, va? Så likea videon om det skulle vara så. Dislikea den om ni fucking hate it. Då vet jag i alla fall. Då ska vi zooma in på mina finnar. And it hurts like hell. Aj! Aj! Oh, yeah. Fuck it all. Goodbye.